Naturens palats. Sveriges nyfiknaste hus. Naturhistoriska riksmuseet. Så kallas ibland denna stora, majestätiska byggnad där Naturhistoriska riksmuseet har sina samlingar, sin forskning, sina utställningar och Cosmonova. Samlingarna med djur, växter, mineral och fossil från jordens alla hörn har ständigt växt i antal och växer fortfarande för varje expedition och för varje donation. Trots att det är Sveriges största museum, sett till den stora yta som alla utställningar utgör tillsammans, så är trångboddheten något som fortfarande är ett faktum. Föremålen som visas i utställningarna är bara en mindre del av de 10 miljoner föremål i vetenskapliga samlingar som finns i arkiven, tillgängliga för forskare. Det hela började en gång för länge sedan. Kungliga Vetenskapsakademin beslöt år 1739 att ha en egen naturaliesamling. År 1828 gick flytten till Wallingatan, Drottninggatan. Det var också här som samlingarna övergick till statlig egendom och namnet Naturhistoriska riksmuseet började användas. Men trångboddheten blev snart ett faktum igen. Stora planer gjordes för ett nytt Naturhistoriska riksmuseet. Platsen Frescati valdes. 1916 kunde flytten genomföras. Det måste ha varit ett sällsynt skådespel när karavaner med uppstoppade djur lämnade stadens centrum. Flytten gick med häst och vagn eller med specialbyggda lastbilar med öppet flak. Arbetet kunde sedan återupptas. Den här bilden är från 1916 och visar Sveriges första kvinnliga entomolog, insektspreparatorn Signe Ramberg.